Magnus. Matchen mot Häcken imorgon, hur viktig är den här för er? Den är väldigt viktig som alla de andra övriga 29 allsvenska matcherna. 3 poäng på spel och en viktig sådan därför. Hur vill du beskriva Häcken som lag? Offensivt lag. Vill spela fotboll och snabbspelare där framme i Warriors som hela tiden är ett hot för motståndarna. Så att är ett skickligt lag med flera olika kvaliteter. Och hur tänker ni kring er egen inställning till den här matchen rent spelmässigt? Ja, det får man ju se som de som kommer till Rambergsvall imorgon, hur vi liksom rent taktiskt attackerar matchen. Men det är klart att det gäller att framförallt få upp prestationen från senast. Vinna fler närkamper och löpa ännu hårdare och sen därefter liksom se till att få igång spelet allt eftersom i matchen. Det blir nog ändå våra nycklar. Men ni som tränare då, hur jobbar ni kring det här med att ändå hålla upp humöret på spelarna och inte låta den här pressen ta över handen som nu är runt omkring er? Ja, men vi känner inte så jättestarkt utan vi koncentrerar oss på morgondagens match. Man lever väldigt mycket i kort sikt, nästa match som gäller. Nästa träning och nu är den slut och då är det nästa match. Matchen imorgon som gäller, så att det är liksom att leva i nuet och göra det så bra som möjligt. Anders, hur går dina tankar inför den här matchen imorgon? Framförallt handlar det väl om att göra en bra match igen med tanke på senaste matchens prestation. Vad var det som gick snett, om man säger så, i Gais-matchen? Ja, framförallt blev vi väl ganska stillastående. Men vi började matchen väldigt, väldigt bra, 10-15 första, och har precis den farten och rörelsen som vi vill ha och som vi har när vi är väldigt bra. Men sen blev vi stillastående, det blev ganska lätt för Gais att försvara sig sen. Andra halvlek så blev det ju perfekt för dem med att kontra in 2 mål där de första 10 minuterna eller någonting i andra halvlek. Och då blev det jobbigt för oss och lite mer panik och desperation. Men stora hela så var det alldeles för dålig rörelse. Och vi ville mycket men ja, det gick inte. Men du som är erfaren och sådär, hur ska man tänka och hur jobbar man med psyket för att gå vidare och satsa vidare och ändå inte. Guldchansen finns ju kvar, men det spekuleras ju mycket nu och ni har press på er. Ja, men som sa, framförallt handlar det om att gå ut och visa att vi är mycket bättre lag än vad vi visade sist och göra en riktigt bra match. Och det kommer krävas om vi ska ha någon chans att ta 3 poäng mot Häcken som ett riktigt bra lag. Bra. Lasse, hur ser du på matchen imorgon mot Häcken? Det ska bli kul. Köra på igen efter det här bottennappet mot Gais. Vi tycker att det ska bli roligt att åka till Göteborg och slå Häcken. Hur har ni pratat efter matchen mot Gais? Vad har ni tagit upp? Vilka förändringar måste ske? Nej, vi har försökt att glömma den här Gais-matchen så fort som möjligt och försöka se till de matcherna vi har kvar. Och så har vi klart att vi har pratat om Häcken en del och hur vi ska lösa det. Men det är små taktiska detaljer som vi behåller för oss själva. Hur jobbigt är det att det spekuleras så mycket nu och guldstrid och media är på och så vidare? Hur gör man för att liksom stänga av det lite grann och koncentrera sig på det som faktiskt gäller? Nej, jag har faktiskt inte haft några problem med det. Jag vet inte hur de andra känner, men det är en enorm besvikelse att vi förlorar en fotbollsmatch. Speciellt i det läget som vi gjorde det. Men nu får vi försöka gå vidare. Det är ändå... Ändå 18 poäng att spela om, så att vi är inte uppgivna, men det är klart att det är tungt.